Vi visste att det skulle bli en folkfest i alla fall ute. Norrköping klara och vi är också klara. Men vi ville vinna en sjätte raka och tycker vi spelar riktigt bra faktiskt. Det var en match som inte betyder så himla mycket ändå för båda lagen. Angående målet så är ju Manu riktigt bra förarbetet, så vi lämnar tillägg och inte så att jag dunkade in bollen med huvudet direkt, men han gick in i nätet ändå. Andra målet tror jag är djupest boll till Marcus Karlsson och det blir lite tillfälligt tror jag. Jag får in bollen. Glädjen är stor. Det är stor idag på alla från båda hållen. Så vi ska vara fantastiskt nöjda med vår höstsäsong tycker jag. Vi låg sist när vi började och vi blev åtta. Så ni som har trott att vi skulle åkt ur, ni fick inte käftsmäll här. Det var härligt. Nej, fantastiskt bra av oss.